Jo, mitt namn är Bim. Jag är på Gotslang Bars idag. Vi ska rata lite rader för hur det går. Jag vet inte hur många jag kommer kunna. Då kör vi. Yes, Bim. Vad har du för förebilder när det kommer till bars? Alltså i Sverige eller hela världen eller? Ja, hela världen kan vi köra för. Hela världen beror på. Det finns jättemånga bra rappare. Men jag gillar Biggie, men han är inte mycket för radna. Det är mer för flytet jag gillar Biggie, tror jag. Det är väl hans, alltså textmässigt så kanske inte han är den bästa. Men... Vad är viktigast av texterna eller flytet? Jag vet inte. Alltså flytet kan ju rädda upp en dålig text, men en jättedålig text är svårt att rädda med ett bra flyt. Eller nej, flytet är nog viktigast förresten. Du kan rädda upp en jätte... Bitet är viktigare också än texten, eller? Alltså för mig är det nästan så, ja. Många gånger. Ja, men nu ska vi i alla fall fokusera på texterna här då. Är du redo? Tror jag, hoppas det. Ja, vänd hela högen. Så hela högen? Ja. Okej, så jag börjar från... Där, ja. Exakt. Så kan du hålla upp. Okej, går den så här. Rockar inga finkavajer, mannen fuck it. Jag har bara Adidas-brallor som att jag var Gio Waldner. Glider genom landet som en easy rider. Aldrig varit fin i kanten, mannen jag gör kaos med din freestyle cypher. Ja, den känner man igen alltså. Jag tror inte jag skulle kunna någon rad alls när jag kom hit, men den här kan jag faktiskt. Den här kunde jag faktiskt nästan utan till en. Det är Pelle P som lägger den här på... Paradis Pelle är det ju, och han lägger den på sin senaste EP-låten. Alltså jag kan komma ihåg låttiteln nu. Ful, fattig och farlig. Just det, ful, fattig och farlig. En bra kombo. Kanske. Ibland. Mm. Ja. Jag skulle ge den här 4 av 5. 4 av 5, ja, Pelle HP, Paradis Pelle har några roller som är 5 av 5. Jag tycker den här är 4 av 5. Är det något speciellt du kan highlighta från texten som du gillar extra mycket? Jag tycker det, vad heter det, roliga, man skulle kunna kalla det halvkomplexa rim som finkavajer och Gio Waldner. Det är ett rim som kanske, alltså i första approachen inte liksom känns så här, men det rimmar väldigt bra fast det är lite komplext. Adidas-brallor, jag tycker rimmen är väldigt roliga på det sättet. Ja, rimmen är samma freestyle cypher då, genom hela schemat där då. Exakt. Och du hade ju gruppen Usch med honom då. Ja, vi hade en grupp som heter Usch. Vem var bäst på att skriva texter där under Usch-perioden? Jag tror vi var bra på olika saker. Pelle var ju extremt driven på att komma på topics och hela den biten. Och roliga vinklar. Det var han extremt bra på den tiden. Så det var ofta att han kom på en rolig vinkel, sen körde vi på det. Mm. Grymt. Men vi kör vidare här då. Nästa citat. Jag kan inte ge för alltid, men du får hela min kropp. Vi kan öppna en flaska, jag har ändå inget stopp. Och när vi går ut och festar, hela laget är på topp. Men vad är det som man säger? Den som väntar på något gott. Ja, jag tyckte det var roligt att den rimmar så konsekvent. Kropp, stopp, topp och gott. Också hela min kropp, ändå inget stopp. Hela laget på topp, den som väntar på något gott. Det här skulle jag nog faktiskt... Jag fattar ju vad allting betyder, men jag hittar ingen punch. Jag gillar... Jag tycker inte det är dåligt att funka. Flyter säkert jättebra, men en textmässigt skulle jag väl... Tycker jag det är ganska shallow, alltså ganska grunt. Då, sådär. En och en halv av fem. Mm. För att det är då varför den får den här halvan, det är väl... Det är för att kropp, stopp och topp, det rimmar ju jättebra. Mm. Hovet då är detta. Dante från gruppen. Okej. Okay. Alltså jag fattar att de är ute och festar, det funkar säkert jättebra en låt. Men rent textmässigt så är det inget som går hem hos mig just den här då. Nej. Ja, men vi går vidare. Vi går vidare. Alltså fan. Så. Då kör vi. Det här är sån där musik, hjärndöd skit som poleras av år av slit. Inget rövslickeri för att passa in, bruna tungor överallt, fuck it. Skrapa skiten med tinner och salt, falska jävla har jag inget för alls. Bli påmind konstant om att folk är helt jävla dumma i huvudet. Ja, okej, det är någon som vill gilla att chockera lite här och överraska, känns det som.
Järndusch i år av slit, inget rövsläckliv, passa in bruna tunga överallt, fuck it. Det är roligt att han först bryter av då och slutar rimma, för att man rimmar ju sån där musik, järndusch skit, och sen på år av slit, rövsläckliv, passa in, och sen bara bruna tunga överallt, fuck it, länge var. Sen på sista raden, då överraskar han igen genom att bara gör något helt nytt och bara blir konstant påminn om att folk är ett jävla dumma huvudet från ingenstans. Ja, jag tyckte det var lite kul, därför skulle jag nog ge den här, för att den var rolig så skulle jag ge den här raden... ja, för alltså, man ska ju stanna där man skrattar högt, så 3,4, ja, 3, men han fick ju skratta mycket, 4 av 5. Ja. Men det är kanske inte för att den var superteknisk eller så, men för att den var ganska rolig och lite överraskande. Jag blev överraskad när jag läste den här, och jag vet inte, nej, jag vet inte vem det är. Men du är också ganska bra på att bryta upp flow och sådär. Mm. Tänker jag, andra former. Ja, kanske. Ja. Är det viktigt, tycker du, just det här? Att ha en egen stil i... eller att vara okonventionell, menar du, att bryta upp... Ja, det kan det väl vara ibland. Att bli för i en form är väl aldrig roligt. Mm. Sen kan det vara nice med grejer som är typ exakt likadana väldigt länge också, så här melodimässigt, eller så om det är en bra melodi som upprepas, eller en bra roll på något sätt. Men nej, jag vet inte vem det här är. Jag skulle alltså kunna gissa på någon jag kanske halvt känner, typ som Dunkel eller någonting, men jag tror inte det är Dunkel. Good Luck Frank är det från Ear Crew. Okej, men då är jag i alla fall i rätt spektra och petare i alla fall. Mm. Gav jag den 4 av 5? Ja. Mm. Ja, men det gjorde jag för att det var rolig. Jag skattade väldigt mycket när jag läste Simplikos att folk är helt jävla dumma i det. Ja, okej. Ja, då kör vi nästa då. Och då går... Vad fan? Knulla din brud när min bästis är klar, menar. Mina texter är jävligt psykedeliska som festisreklamerna. Jag omges av dåliga idéer och flera lysrör. Står still medan jag bara sliter benen av en smygpög. Alltså. Det här var ju... Alltså, ja gud, varför var det här så kul? Jo, men det var bara för att jag hade inte förväntat mig att läsa det här. Det börjar med knulla din brud och sen blir det bara värre egentligen. Och det är väldigt roligt också att han gör det efter att hans bästa kompis är klar med henne. Och hans text är psykedeliska som festis reklamerna. Kommer du ihåg de reklamerna? Ja, jag får en bild faktiskt när han säger det. Jag tyckte de här råden var bra. 4,5 av 5 nästan. Ja. Så man får vara så här grov då ändå? Det här är ju, nu tänker jag skita fullständigt i att vara politiskt korrekt eller sådär. Eller tänka på att alltså själva vad orden egentligen betyder för vissa folk just nu och sådär. Utan det här var bara... Det är väl... Om man ser det så är det, men så ser jag inte det. Jag tror inte den här personen har skrivit det. Med det synsättet att det ska vara hemskt, utan jag tror det mer att det ska vara lite edgy och roligt. Tror jag. Hoppas jag. Mm. Ja. Jag gav den 4,5, så jag hoppas det. Du gav den 4,5 alltså. Det är Organism 12 med bla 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 från hans debutalbum. Ja, nej, men han är grym. En av de bästa. Ja, var vi klara där? Eller har du någon mer? Ja, vi har en till faktiskt. Blocket skriver om sanna år där i. Tiden rann iväg, Salvador Dalí. Galet, drog upp foten ur graven, för det var där jag höll på att ramla i. Ja, men det tycker jag var fint. Det var väldigt sanna år där i. Tiden rann iväg, Salvador Dalí. Foten ur graven, för det var där jag höll på att ramla i. Det här tyckte jag var extremt bra. Det här tycker jag var jäkligt bra faktiskt. Här har vi ju en 4 som är väldigt lite text. Kompakt. Det är inte så långa rader liksom, men väldigt betydelsefull, vilket gör nästan varenda sättning i de här raderna blir väldigt liksom som en mini-explosion. Så det är väldigt lite text, men det betyder väldigt mycket, vilket gör det väldigt, väldigt snyggt och väldigt bra tycker jag. Det här tycker jag är en solklar 5 faktiskt, måste jag säga. En 5? Dagens högsta betyg? Ja, jag tycker det. Jag gillar den här, jag gillar den 4, jag tycker den är... Kort och kompakt och betyder mycket. Det här liksom, alltså att... Ja. Blocket skriver om sanna år där i. Tiden rann iväg. Salvador Dalí. Snygg liknelse. Galet. Sen det här är snyggt. Drog upp foten ur graven, för det var där jag höll på att ramla i. Så då går han tillbaka till det första rimschemat där. Och foten ur graven. Och det var för att han höll på att ramla i. Det är väldigt... Ja. Bildligt. Ja. Du träffade honom nyligen. Loket.
Alltså? Ja. Ja, jag tyckte det här var bra. Mäktigt. Ja, du fick dela ut en del höga och en del lite lägre betyg här idag. Då. Ja, alltså jag hade ingen utsatt plan hur jag skulle dela ut betygen. Alltså jag vet inte, jag kommer väl ångra mig när jag kommer hem. Alltså jag säger oftast det jag tänker på högt, men jag hade ingen preferens. Kändes det bra? Ja, det var kul. Kul att komma hit. Grymt. Stort tack för att du kom. Tack för att du kom. Tack för att jag fick komma hit. Det var roligt att rata lite bars. Mycket skratt, roliga rader. Se till att dela klippet. Följ Gatuslang på Instagram, på YouTube. Så kanske vi ses igen. Puss. Gatuslang.